Hej allihopa. Jag tänkte bara visa vad som händer om man kopplar en videobandspelare till en TV och trycker på text-TV på TV-fjärran. Det här är en TV-inspelning från SVT 20 oktober 1992. Det är alltså 26 år sedan. Så trycker jag på text-TV på fjärran. Då ser man att något som liknar text-TV. Mycket skräptecken. Men jag bläddrar lite framåt. Det är nästan, här står det ekonomi i alla fall. Industrilöner ökade med 4,7%. Kan man läsa med lite fantasi. Österrike vill köpa 30 JAS-plan. Mm. Det är rätt fantastiskt där ändå. Att det är precis som en tidsmaskin att man kan läsa vad var på text-TV just när det här videokassetten inspelades in. Jag trodde inte att man kunde göra så här. Jag trodde bara det var en myt. Men det går ju faktiskt. Jag har hört att det ska vara mycket, mycket bättre kvalitet på en SVVOS, alltså Super-VOS-inspelning. Då ska det gå att läsa klockrent. Men det har väl för att det är mycket bättre upplösning och mycket bättre kvalitet på de banden. Det här är ett TDK-kassett jag har spelat in på. Och många kassetter jag har sett förut har nästan gått att läsa någonting. Men det här är nog första gången som det går så här bra att läsa. Så det här måste vara en väldigt bra inspelning. Kanske en bra videobandspelare det spelas in på. Jugoslaviska presidenten. Han måste vara med kriget i Balkan. Något med Sarajevo. I Sarajevo är befolkningen fortfarande utan el och vatten. Otroligt fascinerande. Otroligt fascinerande. Oj. Vi ser om vi kan gå in på TV-tablån, TV-program. Vi ser. A-ekonomi. Mark och hans vänner 22.10. Mark Levin, god gäster ikväll är bland annat historikern Peter Engdahl, ska det stå. Pappa Di och docenterna. Det hade jag velat sett. Skytte på TV2 klockan 20.00. Göra Skytte och Beatrice Ask om hennes starka band till mamman, om livet som minister och ensamstående mor och om könsroller i politiken. Ja, det här är ju underbart. Det här är ju helt fantastiskt. Mosaik. Mm, det var bra program. 26 år gammalt alltså. Nej, jag tycker det är fantastiskt. Ja, det var bara det jag vill säga. Ha det bra ungdomar. Hej.